Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emmeline. Ni kommer säkert ihåg det där hålet som jag gjorde när jag skulle se vad det var för någonting bakom väggen för att jag ville ju ha sängen där. Men det gick inte. Så den ska jag faktiskt ta att spackla igen det där hålet. Men det är ju fort gjort. Ja. Nu ska flickan lyssna. Tag ett styck penna och så ritar du en fyrkant där. Du mäter upp en fyrkant. Du har handlingen. Penna? Ja, men det vet inte jag vad du har skåpet. Här. Vilket skåp? Bakom dig. Doftljus har du, ser jag. Ja. Det är viktigt. Tumstock, där behöver vi ha. Den är min, det står Klas på den. Få se. Har du snott det också? Oh, LAS. Ja, men helvete. Många pennor är det. Och det känns som att de också är stulna, va? Det är stöldgods det där. Jag skulle väl aldrig. Röroshytta, har du jobbat där? Det är som jag fick reklam. När du köpte hytta där? Mm. Ja. Ta och rita upp en så liten fyrkant som möjligt, men det måste nedanför den regeln som går i nerkant. Ja, så jag ska rita en fyrkant här nu? Ja. Jag tror, jag sa det. Jag vill ha min båge. Gud, vad heter det? Vinkellinjal. Och du jobbar med? Jag har ryggen. Jag har ett ler. Gud då. Den här är jättebra, den här sången. Ja, de är bra, de där. Men alla snåljåpar som köper en sån här billig, vet du, för 49 kronor, de tycker att de där är alldeles för dyra. Jag har inte köpt den här. Nej, det vet jag. För du hade köpt en sån där för 49 kronor. Den här har du köpt till mig. Ja, den där är ju faktiskt din, bortsett från allt annat. Ja. Den här har du också köpt. Men tumstocken, skiftnyckeln, polygripen, pennorna... Den här har jag köpt själv. Kofoten, ja den har du köpt själv. Ja, men du ska ju skära upp hålet först då. Skär upp hålet först. Gud, i mamma, så flott det blir det. Mm. Det här blev bra. Ja, hade man ju kunnat ha köpt ett sånt där galler till kaminer och piper istället. Du, det kunde man ha gjort. Mm. Bara sätta på ett galler. Kan vi inte ta min låda där? Nej. Jo. Nej, viska så ingen hör. Kan vi då? Nej. Tar du en gipsskruv och så skruvar du fast en... Ja, det här går åt helvete nu, då får du göra klart det. Det går inte åt helvete. Det gick åt helvete sist. Ja, men du måste ju hålla emot. Ja, jag gjorde det. Vad var det som skulle gå åt helvete, sa du? Jag är inte färdig än. Som du brukar säga, så positivt. Mm. Inte färdig! Nej. Men inte, vad gör du nu då? Den bular ju, ser du. Bular den? Aj, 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 aj! Nu ska du ha en gipsplatta på storlek med hålet där. Mm, hantlangen. Nej, det är ditt jobb. Du, så. Det är såna jobbar du ger till mig. Ja. Nu delegerar jag. Ja, men jag godtar inte det. Varsågod. Så, klick. Jag gillar inte det där ljudet, går inte att dra åt den där. Nej. Det här är pappkniv till jobbet. Jo, ja, men det är ju ett olfablad, sån här brytbart. Fan. Det var nästan, eller? Ja, med hammare så var det. Nej, vi ska inte hamra någonting, den där ska gå i. Så du får bara ta och karva ner den med en kniv. Jag gör det hål, istället. Nej, inte. 2000 years later. Fantastiskt. Det blir nog bra när det torkar. Hur tänkte du nu? Jag har fått jättekramp i tån. Det här blev inget bra. Jag tänkte göra så här och limma nu. Ja. För nu är det bara att...
Jaha. Men nu när du ska lägga ut dem där då? Mm, kolla nu. Du kommer att få chock och säga oj. Och sen? Oh, fy fan vad den där böjer som du har satt knä på där nu. Helvete, den har glidit ut. Ja. Hur var idén, sa du? Mm. Men jag måste gå ner och göra det från nedsidan. Du säger det, ja. Men jag tyckte du sa att det var en lysande idé där du och göra så här, ja. Aha. Fast från nedsidan. Ja, ja, men då var det inte så bra i alla fall, va? Jo, jag har ju förberett. Ser du? Vad gör du då? Jag väntar på att luckan ska torka. Jaha. Nu de här, ska de sitta så här i arslet? De hänger. Du, filma dig själv. Nej. Upp och ner. Jaha. Tryck. Hej och välkomna till matrutan. Idag ska vi svänga ihop en soppa. Och jag älskar det här stativet. Men ta i lite då. Vi behöver en kastrullen. Lite vaffelröre. Det går alltså att fräscha upp gamla kakelplattor, eller vad man ska säga, med ny fång, så ser det lite friskare ut. Alla. Kan jag få trasa? Usch, kolla spindeln! Skör du den? Grå. Tull och töjs. Jättekul. Du får inte med dig hörnet där, vet du det? Men det är väl inte så, va? Jo. Du har inte sköljt den? Jo. Det ligger ju där, jag har sköljt den. Jaha, jag trodde pappa fuskade nu och bara gav tillbaka den. Så. Förstår inte varför du inte tar med dig hörna för. Jag når inte. Du når ju med den rosa. Ja, men jag tar ju hörnerna. Ja, nu ja. Det var du som inte såg. Men du har ju fuskat på den andra, det är ju bajs där. Jag fick aldrig riktig upplärning av mamma när jag skulle tvätta fönster, så det blir så här. Mm-hmm. Du ska tvätta golv. Jag har för fan aldrig tvättat golv i hela mitt liv. Då är det dags att lära sig. Dra ut den. Ja, han kommer ju inte ut. Jo. Det där kallas för engångsvåtmopp. Är det flera? Nej, det är en. Ja, men går det att veckla ut den mer? Det vet jag inte. Nej, det gör det inte. Precis som att du var experten. Luktar gott, va? Känner du? Ja, jätte. Luktar furunål. Det är för fan en grankotte på bild. Mm, men det luktar furunål. Och bild på en grankotte. Hade jag haft lite bättre tid så hade man kunnat gjort det lite bättre. Men det är bättre än vad det var innan och det var hela poänget. Och till er som gnäller arslet av er nu att man inte ska använda en svamp till att dra ut fogmassan. Men för exempel så kan jag säga att jo, det gör man när man tager vad man haver och inte har grejer med sig. Utan i sista sekunden får för sig att ja, vi har en timme över. Då kan vi göra det där så ser det lite fräschare ut. Poängen här är väl att det går faktiskt att foga om ett golv när det ser dassigt ut så att det ser nice ut igen. Oumbärlig tips, även här på Emilys kanal. La ni märke till de nya tröjorna, hur eleganta de är när faktiskt Ghost är med på bilden och även sexhjulingen och den fina röda kepsen.